Tomas alldeles egna t-shirt hittar du såklart på pandai.se. Idag ska du och jag försöka fly från vår förskola. Okej, okay? Och det är den där kabajsaren som försöker försvara det här stället. Så vi är på dagis, eller på en förskola, mina vänner. Där är så coolt och man ser det första persons vy. Okej, okay, power off, vi trycker på den. Okej, okay, vi slog av strömmen i alla fall. Jag antar det är en bra sak. Då ska vi ut här, tror jag. Vänta, vi kan hoppa upp här. Nice doodle! Så det här spelet går alltså ut på att du och jag ska fly från det här hemska dagiset. Vi vill inte vara kvar här. Vi vill absolut inte vara kvar här. Okej, slå upp den där kabajsen. Bra, bra. Än så länge har vi inte sett den där läskiga hallå? Nej, du ser läskig ut, min vän. Jag tror vi går hit, mina vänner. Jag tror det är den där kabajsen som heter Bobby. Och han ska vi försöka undvika. Okej. Hallå? Det är bara Thomas som vill fly från det här stället. Där är Bobby! Okej, han leker med de här flygplanen. Vi får se om Bobby vill... Om Bobby vill stoppa oss. Eller om Bobby är snäll, mina vänner. Okej, vi ska hoppa över här. Hoppa över här. Och sen hit. Snart är vi i säkerhet. Boom! Okej, vänta, vart ska vi? Vi ska bort till björnen här. Hej, hej björnen! Hoppas du är snäll! Okej, de flesta björnar brukar faktiskt vara snälla. Så länge de inte är hungriga. Okej. Vi ska hoppa på flygplanet! Okej, får vi med att inte göra om det där. Vi ska alltså försöka landa på flygplanet. Så vi ställer oss här istället helt enkelt. 1, 2, 3, boom. Wow, det här är svårt. Boom, vi klarar det. Hej då flygplanet, tack för skjutsen. Så nu ska vi trycka på knappen. Och då åker de här upp. Men vi har tidsbegränsning på oss. Kolla, de där kommer åka ner när som helst. Okej, är det där Bobbys ben? Bobby är ovanför oss. Och han vill absolut inte att vi ska åka hem från förskolan. För han vill fortsätta leka med oss, mina vänner. Han vill fortsätta. Du borde tvätta dina fötter. De liknar illa, Bobby. De liknar väldigt rackars illa. Okej, här ska vi försöka hoppa över de här klossarna också. Boom. Det känns som att vi har blivit förminskade. Tycker inte ni det? Det känns som att vi har blivit pyttesmå. Alltså, okej, det var högt upp. Ni vet att jag är lite höjdare upp, mina vänner. Så ni får inte skratta åt mig nu. Det är väldigt högt upp. Okej, så där långt går det bra i alla fall. Och sen går det hitåt. Nej, det är lika långt kvar nu. Okej, så kör vi ditåt. Och där har vi det. Så varje gång vi kommer fram till björnen så har vi en checkpoint. Vilket betyder att om vi blir uffiduffade... Wow! Okej. Om vi blir uffiduffade så börjar vi om med björnen, tror jag. Tja. Läget. Jag fattar inte riktigt vad man skulle göra. Ska vi bara hoppa här? Boom. Boom. Jag vet inte riktigt om jag gör rätt, men det känns som att jag gör rätt. What? Vi ska se om hon klarar det. Kom igen nu! Jag tror på dig, vännen! Jag tror inte längre på dig, tyvärr. Vi kanske ses sen. Skojar du med mig? Det här är det coolaste jag sett, mina vänner! Så vi ska hoppa in i den här kanonen. Tror jag. Vi ska se. Woohoo! Vi flög över till andra sidan! Det där var så coolt! Det var där nere vi hoppade förut. Och nu är vi här uppe. Och där är Bobby fortfarande. Och han sökte luktar fortfarande illa. Han luktar lika mycket illa som en orangutang som inte har borstat tänderna på 14 år. Det är en sak som är säker, mina vänner. Nu ska vi in i den här... i den här ventilationstrumman. Enligt mina beräkningar, mina vänner, så borde inte vi gå här egentligen. Det där var läskigt! Vi borde gå hemåt bara. Inte gå in i ventilationstrumman. Vi borde absolut... vänta nu. Det står... Baby Bobby sover! Så Bobby sover här, mina vänner. Så vi måste ta det väldigt, väldigt försiktigt nu. Okej, vi får inte väsa så mycket. Hoppas ni inte vaknar nu. What a face! Är det här Bobby? Bobby ser mycket mindre ut nu. Han fes igen! Okej, kan vi hoppa upp och väcka honom? Okej, påminn mig om att jag inte ska väcka baby Bobby. Okej, vi går förbi honom bara. Nej! Han vaknade upp innan han där! Han kommer att jaga oss! Go, go, gaga, säger han! Jag säger go, go, stick härifrån! Jag vill inte vara med om det här! Nej, baby Bobby! Vad håller han i handen? Det är en sån här skvallra. Du ska inte skvallra på mig, okej? Run står det där också. Jag försöker springa bort från baby Bobby, okej! Jag vet inte riktigt, baby Bobby, vad du har för otalt med mig. Men jag vill bara åka hem. Jag har varit här på dagiset hela dagen. Och jag försöker bara gå hem och ta en fika och ta det lugnt och ha det allmänt... Vänta, det verkar att han drog. Nej, baby Bobby ramlade ner. Stackars baby Bobby. Tjena Alexandra, kul att du också är här. Det verkar som att du också har överlevt baby Bobbys framsteg. Okej, vad händer nu, mina vänner? Det känns som att vi lyckas lura baby Bobby i alla fall. Vänta. Vi ska trycka här, tror jag.
Oh, då åker den här rackabajsen upp och då kan jag faktiskt gå ut härifrån. In i ventilationssystemet alltså. Så rackars cool. Men jag hör faktiskt Baby Bobby! Rackars bananer, vi ramlar rakt ner på honom! Wow! Åh nej, han svalde oss! Baby Bobby svalde oss! Det här är så brutalt! Okej. Kan vi försöka bara ta oss ut härifrån? Åh nej, det är magsyra och grejer överallt. Varför har Bobby svalt Lego? Mina vänner, alltså jag måste säga det att ät aldrig någonsin saker som är gjort av plast. Lego är gjort av plast, så att jag skulle rekommendera att inte göra det. För det är inte bra för magen. Men det visste ju ni redan, eller hur? Det visste ni. Okej, när vi rörde magen, mina vänner, då vart vi uffiduffade. Boom, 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 bang. Yes, done! Vi klarar av det. Så vi måste klara av en obby inuti hans mage. Det här är så konstigt. Det här är så konstigt. Alltså, jag måste fråga er nu, ni som kollar på mina videos. Har ni en obby i er mage? Precis som Baby Bobby har alltså. För att tänk om jag också har det. Jag har ju inte kollat om jag har en. Jag vet inte om jag har en. Om jag har en obby i min mage. Jag hoppas att jag inte har det. För det hade varit väldigt, väldigt obekvämt. Vänta, ska jag gå här eller ska jag... Okej, där kommer en kula. Bobby äter någonting. Han äter kulor här. Jag tror han sväljer stora tuggummin. Det ska man inte heller göra, mina vänner. Okej, vi springer hitåt. Boom, let's go. Okej, vi skyndar oss hit. Och sen så sprar vi vidare. Jag tror vi ska ut här på höger sida. Och förhoppningsvis kan man kunna komma ut hit. Yes, så bra. Åh, det är massa ben och äckelpäckel här. Åh, här är väl ryggraden, tror jag. Vi har kommit till Bobbys ryggrad. Okej, kan vi hoppa upp här nu? Och boom. Okej. Kan vi försöka att inte bli ofade nu? Jag skulle helst vilja undvika det om jag ska vara ärlig. What? Okej, det här går faktiskt bra. Hur många gånger har jag blivit ofad i den här videon hittills? Skriv ner i kommentarsfältet. Jag tar för mig att jag blivit ofad 2 gånger kanske. Vänta, vad är det här? Är det här ljus? Levande ljus? Eller vad är det för någonting? Jag tror vi ska undvika dem på något vis. Skojar du med mig? Vart ska vi? Hit ska vi. Boom! Det där gick ju faktiskt väldigt, väldigt bra. Jag tror det där är magsyra. Jag är inte riktigt säker. På tal om magsyra, det här ser ut som något helt annat. Det ser ut som någonting som kommer från tarmsystemet och som luktar illa. Det gör det faktiskt. Nej, vänta. Använd de här för att bygga. Vänta, vad ska jag använda för att bygga? Vi ska använda de här till att bygga någonting här borta. Det här känner jag igen. Det här har vi gjort i obbys tidigare, mina vänner. Så vi ska ta den där. Och sen ska vi gå över. Och sen tar vi den igen. Och sen ska vi bygga som en bro hela vägen fram. Så att du och jag kan ta oss till slutet. What? Okej. Snyggt. Då ska vi bara ta upp den. Och sen placerar vi den där. Och kan vi hoppa upp dit? Yes, det gick! Okej, jag tar med mig den en gång till. Ifall vi behöver den, mina vänner. Boom! Okej, jag släpper ner den här i svarta hålet. Vad händer då? What? Kolla! Jag har typ glitchat spelet. Jag kan stå här i luften. Okej, vi gör så här. Boom. Wow! Okej, jag tog tydligen med mig den här nu till nästa nivå. Jag vet inte om jag skulle göra det. Okej, vad händer här? Jag antar att... Wow! Vi springer supersnabbt! Och jag håller fortfarande i den här bron som vi hade för att bygga saker med förut. Okej, jag ser Baby Bobby där framme. Baby Bobby bajsar bak en brun. Vad säger jag? Okej, det lät kul, men det är kanske inte så kul för Baby Bobby. Skojar du med mig? Det där var så nära att vi klarade av det, men vi gjorde inte det. Okej, vi måste börja om igen. 1, 2, 3, boom! Spring, Thomas, spring! Oh my god! Wow! Okej. Nu tar vi lite lugnt här. Det går lite väl fort här, tycker jag. Okej. Men vänta nu. Vi ramlade ur Baby Bobby där borta. Och där borta är Baby Bobby. Vad är det som händer? Nej, det här är en bossfight. Jag vet inte riktigt om jag vill vara med om en bossfight. Baby Bobby är jätterackars stor, mina vänner. Men det verkar som att vi inte har någon val. Vi tar vårt vapen och ser efter vart han är någonstans. Vänta, ska vi skjuta mot honom där? Eller vart är han? Jag vet inte vart Baby Bobby är. Hallå? Okej, där kommer det små Baby Bobbys. Okej, vi skjuter dem, mina vänner. Boom. Okej, där fick du. Och där fick du. Wow, det kommer olika färger utav honom också. Wow, den röd! Skojar du med mig? Okej, vi ska skjuta så många vi bara kan. Boom. Okej, vad har vi med, mina vänner? Där borta har vi flera stycken. Okej. Jag tror att vi har kontroll på läget. Jag vill inte säga för mycket. Men, okej, det där var för nära. Och där, mina vänner, så lyckas vi eliminera den sista, tror jag. Och vi... Okej, jag vet inte riktigt om jag går fram dit nu. Baby Bobby försvann. Vad står det här? Okej, vi ska ta... Okej, Baby Bobby skriver en text där. Han tycker att vi ska åka upp här. Ska vi verkligen lita på honom? Det känns inte riktigt som att vi borde göra det. Okej, vad är det som... vänta, är det här Baby... vi ska åka bil!
Vi ska åka en bil! Skojar du med mig? Vänta, nu hoppar jag in i den! Okej, jag är inte riktigt säker på att vi kör den nu. Jo, det gör vi! Okej, och där framme ser jag friheten! Om allting går enligt min plan, mina vänner, så kommer du och jag alldeles strax ha klarat av hela rackarspelet! Woohoo! Det gör du med mina vänner! Rackarsbananer! Och du, tryck på den här videon som du ser här bredvid nu. För då ses det en ny sprudlande video, mina vänner. Okej, så se till att tryck där! Gör det! Bara gör det!